Välkomna till YouTube-kanalen Palmemordet. Jag heter Dan och det här ska bli lite annorlunda video. Många tror ju att en konspiration ligger bakom mordet på Olof Palme. Och problemet med konspirationerna är ofta att det saknas solida gärningsbeskrivningar. Det är lättare att göra gärningsbeskrivningar för ensamma gärningsmän, tror jag. Men på Flashback gjorde en användare som heter Hihiho ett inlägg den 20 juni 2016 som faktiskt var en sammanfattning av en konspiration och hur gärningen gick till. Och så han har tagit i princip de populäraste teorierna och gjort en fullständig gärningsbeskrivning. Och ja, jag ska väl citera Hihiho direkt. Jag tyckte det här var väldigt intressant och att det skulle vara lite intressant. Och som en trailer för kommande avsnitt att gå igenom den här gärningsbeskrivningen. Först Hihihos egna reservationer, och alla de här gäller för mig också. Jag säger inte att jag tror på någonting av det här. Hihiho säger: jag tänkte göra någonting helt annat. Kalla det för satir eller vad som. Jag gick igenom tråden, Flashback-tråden om Palmemordet, som är jättelång, börjar närma sig 7000 sidor tror jag, och letade efter inlägg som ger flest reaktioner av olika slag, som uttrycker sånt som några här inne inte alls vill höra talas om. Mycket av protesterna sker säkert på goda grunder från duktiga, kunniga skribenter. En del kommer från virrpannor och andra verkar mer organiserade med lite lätta datakörningar på dem. Det här inlägget är en form av satir och jag garanterar inte att jag själv håller med om något som jag skriver, säger Hihiho. Men det kan ändå vara intressant att se vad som triggar publiken i denna tråd. Så här kommer då gärningsbeskrivningen av hur konspirationen mördar Olof Palme. Olof Palme sköts den 28 februari med två skott. Det ena ett ljuddämpat 22 långgevär av den typ long reach använt i Paris. Det andra skottet kom bakifrån med polisammunition och polistjänstvapen. Kulor togs om hand under natten, producerades andra kulor från det tilltänkta vapnet, en 38 med bytt pipa, som för övrigt tillhandahållits av Eugene de Kock. Lisbeths skottskada är fabricerad. Craig Williamson från Long Reach hade dragit upp den taktiska planen på uppdrag av figurerna runt Iran kontra, där personer inom Mossad och OSG vägde tyngst i den ordningen. Det fanns ett fyrfaldigt motiv för att mörda Olof Palme. Motiv nummer ett: stoppad yellow cake till Iran och inte missiler eller reservdelar. Motiv två: Palmes motstånd mot NATOs övningar och utrustning i Sverige samt hans stundande resa till Moskva med plan på att likställa USAs och Sovjets relationer till Sverige och inleda ett informationsutbyte med KGB, gör de oberoende staterna till en verklig maktfaktor i världen. Motiv nummer tre var stödet som Olof Palme gett till ANC i kombination med ett verkligt oberoende stater skulle rubba maktbalansen i södra Afrika och troligtvis fälla apartheidregimen i Sydafrika. Motiv nummer fyra var Palmes stöd till PLO och att han höll på att förstöra Iran-kontradealen som var väldigt viktig för Mossad. Och det viktigaste motivet var motiv nummer två, det vill säga det förestående besöket i Sovjet. Aktieväxlarna pumpades på information via det militära gränssnittet som inte gick att spåra. Allt som Hans Holmers chaufför Dallas säger om kvällen är sant. Skottet framifrån avlossades av Eugene de Kock och bakifrån av polisman E med sitt tjänstvapen. Polisman E hade sprungit ned från åsen då och polisbussen där eftersom den tilltänkte skytten, den belgiska sydafrikanska legostaten JCD vid kyrkogården, vägrat skjuta på grund av för mycket folk. På plats JCD hade reagerat likadant en drygt en vecka tidigare då man försökt skjuta Olof Palme i samband med apartheidkonferensen. Då frågar polisman E om det är okej att han promenerar ner och gör jobbet. Skandiamannens uppgift var att lotsa skytten in i huset och garaget, men nu blev han utkik och sprang efter mördaren och förväxlades med denne mycket tack vare att mordet ägde rum ett kvarter bort med fel person. Mordet skulle alltså ha skett vid kyrkogården då av JCD, men skedde i dekorimhörnet och skytten var polisman E. Flera poliser hade varit i Sydafrika för att bli bloodied inför brottet, alltså döda folk så att de blev härdade. Det är Eugene de Kock och Craig Williamson man ser på filmen från Arlanda. Craig Williamson pratade i det närmaste perfekt svenska. I den belgiska delen av teamet ingick H som skuggade Olof Palme från Grand. I tumultet efteråt blev han chaufför i sin egen Mercedes.
I övrigt användes en stulen Volkswagen som sen brändes. Den fraktade JCD från Scandigaraget och ut till ett byte med H's Mersa. Campingbilen hade också en central roll. Singlaub från World Anti-Communist League hade varit i Sverige och förberett flera månader innan. Han hade stor tyngd i beslutet. Man hade stöd av en fraktion av den svenska motståndsrörelsen Stay Behind, den med rötter i finska vinterkriget, och en stor del av VD1 som dock såg det som en militär operation. Innan slutgiltigt datum hade bestämts hade astrologer och numerologer konsulterats precis som i många höga politiker, precis som många höga politiker rutinmässigt gör. Dessutom sattes ett antal medier i arbete med att påverka den andliga situationen i Stockholm. De kom från CIAs getfarm. OSG var infiltrerat av Scientologikyrkan och deras underrättelsekontor i Köpenhamn hade mindre roll, bland annat i kontakterna med 33-åringen. 33-åringen skulle också offras, men det gick fel eftersom mordet hände ett kvarter bort. Egentligen skulle löjtnant Bertil varit gärningsman, men han anade med rätta att han skulle offras efteråt och drog sig ur bara några veckor innan. Men han stod dock för planteringen av PKK-villospåret via kontakter med de turkiska gråvargarna. Den store PV tillsammans med bröderna R stod för en del av finansieringen och en del av kontakterna i södra Afrika och Belgien. Även Alf E med nätverk stod för en del av finansieringen. SOE i Storbritannien var inblandat med samband och en grupp från Rogue CIA var på plats för att få igång på PKK-spåret direkt efter mordet. SOE UK avskaffades inte efter andra världskriget utan lever i högönsklig välmåga och konkurrerar med MI5 och MI6 och mördade också bland annat Dag Hammarskjöld. Polisman Kak och Anti A hade centrala roller. Anders Larsson mördades och även Algernon samt polisman L. Olof Palme befann sig på platsen efter att ha stämt möte med en person som hade viktiga upplysningar inför Sovjetresan, där han bekräftade en del av sin kunskap genom insikt i Harvard-affären efter intrånget på Skatteverket. MR spelade en viktig roll i att få Olof till rätt plats. En ambulans och länsalarmeringscentralen var inblandade och förfalskning av band blev nödvändig då kommissarie S av en händelse kom först till platsen. Planeringsorganisationen på Long Reach var 80-90 personer. Sverige var en Stay Behind-grupp med dagjobb på Säpo i Uppsala. Och Stay Behind innerstad lika med VD. Även Vinge och AK var inblandade. Och polisman Ö var dock spindeln i det svenska nätet. Sådär! Tack, hejho! Nu har vi löst mordet på Olof Palme. Vad tror ni? Vad vill ni ändra i den här beskrivningen av konspirationen? Svara i kommentarerna.